allsvenskt slutspel. Ja, men känner mycket varmt välkomna till Hockeymetropolen Gävle. Monitor ERP Arena bjuder på kvartsfinalmötet mellan Brynäs i svart och Nybro. Och Eriksson och kompani in igen. Och trögstartat Brynäs. Ingrachis, det här kan bli farligt. Och det är riktigt bra spelat. Och då är det 1-0 Brynäs. Inte mycket att göra här för Daniel Karlström. Det är ett Brynäs som definitivt utmanas av nykomlingen Nybro. Persson får se en omild behandling, om en regelrätt sådan. Ölund här. Och här, kontakta! Och då är det 2-0. Det är viktigt att få slag på den här pucken, men det räcker ändå för att utöka ledningen. Där att vänta och skott kommer och då är det reducerat. Det är reducerat i Gävle. Kanske inte helt otagbart ut för Klara. Vi tar och tittar till det hela från den här positionen. Ja, han hade en del långa tunga byten i Nybros defensiva zon innan det att Nordlund reducerade. Här testar Bertilsson och då är det mål. Inte minst Oskar Kvist här. Kan det hela stängas? Jack Kopacka sätter den högt inför hemmapubliken i sitt 6-5-spel här. Gallret om röstning där. Eriksson var ju en av de nominerade. Eriksson och Nybro räcker inte riktigt till här ikväll. Det är 2-0 matcher för Brynäs. Två vinster av 12 då.